Vi har kommit till Apostlagärningarnas 7:e kapitel. Och när jag skulle sammanfatta det här kapitlet med ett ord så kom jag fram till ordet avvisad. Det här är berättelsen om en martyrs sista stund i livet. För han blir avvisad av sitt eget folk, av sina egna bröder. Men hur han älskar dem in i döden. Martyren i fråga heter Stefanus. Han är känd som den första kristna martyren. Och Stefanus är faktiskt en av mina favoritpersoner i Bibeln efter Jesus. Därför att han utsågs till att hjälpa de fattiga på grund av att han var fylld av helig ande. Och när han väl står där i soppköken och administrerar egendomsgemenskapen och hjälper änkorna, så utför han stora tecken under bland folket. Så han förenar karismatik med fattigdomsbekämpning, och ni som känner mig vet att jag gillar det. Till 80% så består Apostlagärningarna 7 av Stefanus försvarstal. När han står där inför samma domstol, det stora rådet, som dömde Jesus till de döda. Och där står han och snackar. Men det är inte ett vanligt försvarstal. Det man brukar säga när man står anklagad för något som kan leda till död. Och jag funderar mycket på det här. Alltså, det Stefanus gör är att han går igenom Gamla testamentet, Moseböckerna, till allra största del. Ett normalt försvarstal är väldigt rikt på ordet jag. När man säger jag gjorde det, jag gjorde inte det, jag är oskyldig, jag förtjänar inte det här och så vidare. Stefanus nämner inte ordet jag en enda gång. Annars än han typ citerar Gud. Utan han går igenom Gamla testamentet. Delar av det i varje fall. Den viktigaste delen. Lagen. Och varför gör han det? Det är knappast för att informera de här om Gamla testamentet. De var ju överste präster liksom. De kunde ju Gamla testamentet utan och innan. Men det här har några andra anledningar som är väldigt viktiga att förstå innan vi går in på själva texten. Och jag har läst lite kommentarer så här och kommit fram till att vi har hittat två bra förklaringsmodeller till varför Stefanus går igenom Gamla testamentet. Det första kan vi hitta i kapitlet innan som vi läste förra söndagen när Hans predikade. Själva anklagelsen som riktades mot Stefanus var: vi har hört honom tala hädiska ord mot Mose och mot Gud. Den mannen slutar inte att tala mot denna heliga plats och mot lagen. Vi har hört honom säga att Jesus från Nazaret ska bryta ner denna plats och ändra på de seder som Mose har gett oss. Så han är alltså anklagad för att häda mot Mose, till och med Gud, och för att vara anti-templet, som denna heliga plats troligtvis syftar på förstås, och anti-lagen, anti-Moseböckerna, helt enkelt. Och då känns det ju logiskt sen när Stefanus faktiskt går igenom Moseböckerna. Han talar mycket om templet också. Så han förklarar sin verkliga syn på detta utifrån den anklagelse som har riktats mot honom. Så det är en förklaringsmodell. Men sen finns en annan viktig aspekt också. Förutom att visa sin kunskap om templet och lagen, så visar Stefanus hur Guds profeter genom Israels historia blivit avvisade av sitt eget folk. Men vi tar och läser igenom Apostlagärningarna 7, del för del, tänker jag. I vers 1 där, så frågar översteprästen: är det verkligen så? Och då syftar han då på de anklagelser som har riktats mot Stefanus. Och Stefanus svarar: bröder och fäder, lyssna på mig.
Härlighetens Gud uppenbarade sig för vår fader Abraham i Mesopotamien innan denne bosatte sig i Haran och sa till honom: lämna ditt land och din släkt och gå till det land som jag ska visa dig. Då lämnade Abraham kaldernas land och bosatte sig i Haran. Och sedan hans far hade dött lät Gud honom flytta därifrån till det land där ni nu bor. Han gav honom ingen mark i landet, inte så mycket som en fotspred, men han lovade att han och hans efterkommande skulle få landet som egendom trots att han var barnlös. Detta är vad Gud sa: hans efterkommande ska bo som främlingar i ett land som inte deras. Man ska göra dem till slavar och förtrycka dem i 400 år. Men det folk som de kommer att vara slavar under ska jag döma, sa Gud. Och sen ska de dra ut och tjäna mig på denna plats. Och han gav honom omskärelsens förbund. Och så födde Abraham Isak som han omskar på 8:e dagen. Och Isak födde Jakob. Och Jakob, de 12 stamfäderna. Så Gud uppenbarar sig för Abraham. Abraham är profet. Han hör Guds röst. Det är väldigt tydligt i första Mosebok att Abraham och Gud, de har intensiva dialoger. För Abraham hör vad Gud säger. Och Gud uppenbarar sig för honom. Och det som är väldigt centralt i det Stefanus här berättar, det är landet. Det är det han betonar. Att Gud utlovade landet där översteprästerna nu bor, denna heliga plats, till Abraham. Men själv fick han ingen mark där, utan det skulle hans ättlingar få. Och Abraham var 100 år och hade ingen barn. Så det var ju ganska uppenbart att det krävdes ett mirakel för att så skulle ske. Och ett mirakel skedde också. Och inte minst den här profetian som förutsäger framtiden. Dina ättlingar kommer vara slavar i ett annat land i 400 år. Och sen kommer komma hit och få denna heliga plats som land. Så det är dels profetian som Abraham tar emot, som Stefanus står upp. Och också löftet om landet. Och sen är ju Abraham en väldigt central gestalt i judendomen. Just för att han var den första som kallades av Gud på det sättet. Och hans ättlingar blev sedan Israels folk. Så det är en naturlig startpunkt när Stefanus ska gå igenom de centrala delarna i lagen. Därefter så går Stefanus vidare till Josef, som är en av de 12 stamfäderna i Israel, en av Jakobs 12 söner. Våra stamfäder blev avundsjuka på Josef och sålde honom till Egypten. Men Gud var med honom och räddade honom ur alla hans lidanden. Han gav honom ynnest och vishet inför farao, kungen i Egypten, som satte honom till styresman över Egypten och hela sitt hus. Men hela Egypten och Kanaan drabbades av en hungersnöd och mycket lidande. Och våra stamfäder hade inget att äta. När Jakob fick höra att det fanns säd i Egypten sände han våra fäder dit en första gång. Och andra gången de var där gav Josef sig till känna för sina bröder. Och farao fick höra om Josefs släkt. Josef skickade då bud och kallade till sig sin far Jakob och hela sin släkt, 75 personer. Jakob drog ner till Egypten och där dog han och våra fäder. De fördes till Sikem och lades i en grav som Abraham hade köpt för en viss summa pengar och Hamors barn i Sikem. Så Josef blev avvisad av sina bröder. Och det här var inte vilka bröder som helst. Det här är stamfäderna till Israels folk. Anledningen till detta var dels att Jakob hade gett snygga kläder till Josef. Men dels också att Josef hade fått motta profetiska drömmar från Gud. Och de här drömmarna sa att hans bröder och hans mor och far skulle buga sig inför honom. Och då blev hans bröder rasande. Och först tänkte de döda honom och sen sände de honom till slav. Och när han kommer till Egypten så är Gud med honom. Han fortsätter liksom tala profetiskt till honom. Och ger honom drömtydningens gåva. Så att Josef kan tyda en dröm som farao har, som ingen annan kan tyda. Om den hungersnöd som ska komma. Och farao blir impad
för att Josef har övernaturlig kunskap och sätter honom därför som styresman. Så att han ska ta hand om Egypten och de grannliggande områdena när hungersnöden kommer. Och eftersom Israel, som då består av Israel, Jakob själv och hans söner, de drabbas av hungersnöden och hamnar i beroendeställning till Josef. Och man vet förstås först inte att det är Josef, eftersom han har tagit sig ganska annorlunda ut. Men Josef visar sig för dem och de blir livrädda. Men han försonar sig med dem. Han förlåter dem, älskar dem. Så trots att han blir avvisad så visar han en fantastisk kärlek gentemot dem. Och hjälper dem på alla sätt. Så att de överlever den här hungersnöden. Men återigen så är det alltså det här profetiska som Stefanus tar upp. Att Gud talar till Josef. Och Gud är med Josef. Men sen blir Josef ändå avvisad av stamfäderna till Israels folk. Därefter kommer Stefanus till den största profeten enligt judendomen, nämligen Moses. När tiden närmar sig då Gud skulle uppfylla sitt löfte till Abraham, så ökade folkets antal. De blev allt fler i Egypten, ända tills en annan kung framträdde i landet, en som inte kände till Josef. Han gick fram med list mot folk och förtryckte våra fäder och tvingade dem att sätta ut sina nyfödda för att de inte skulle överleva. I den tiden föddes Mose. Och han var ett mycket vackert barn. Under 3 månader sköttes han i sin fars familj. Och då han sattes ut tog faraos dotter upp honom och uppfostrade honom som sin egen son. Och Mose blev undervisad i egyptiernas hela visdom och han var mäktig i ord och gärningar. När han hade fyllt 40 år steg den tanken upp i hans hjärta att han skulle besöka sina bröder, Israels barn. Han fick då se hur en av dem blev illa behandlad. Och han tog honom i försvar och hämnades honom genom att slå ihjäl egyptiern. Nu trodde Mose att hans bröder skulle förstå att Gud ville rädda dem genom hans hand, men det gjorde de inte. Nästa dag kom han på några av dem när de slogs och han försökte få dem att bli sams. Han sa, ni män är ju bröder. Varför gör ni varandra illa? Men den som hade handlat orätt mot sin landsman stötte undan Mose och svarade, vem har satt dig till ledare och domare över oss? Tänker du döda mig så som du dödade egyptiern igår? Vid de orden flydde Mose och han ledde sedan som främling i Midjans land när han fick 2 söner. Än en gång, även Mose blir avvisad av sitt eget folk. När 40 år hade gått så visade sig en ängel för honom i öknen vid Sinai berg i flamman från en brinnande törnbuske. Mose förundrade sig över synen han såg och då han gick närmare för att se efter vad det var så kom Herrens röst. Jag är dina fäders Gud, Abrahams, Isaks och Jakobs Gud. Då grävs Mose av fruktan och vågade inte se ditåt. Men Herren sa till honom, ta av dina sandaler för platsen där du står är helig mark. Jag har själv sett hur mitt folk förtrycks i Egypten och hört hur de suckar. Och jag har stigit ner för att befria dem. Gå nu, jag sänder dig till Egypten. Denne Mose som de förnekade när de sa, vem har satt dig till ledare och domare? Honom sände Gud som ledare och befriare genom ängeln som uppenbarar sig för honom i törnbusken. Det var han som förde dem ut och gjorde under och tecken i Egypten, i Röda havet och i öknen under 40 år. Det var han som sa till Israels barn, en profet som är lik mig ska Gud låta träda fram, en ur deras bröders krets. Det var Moses som i församlingen i öknen var tillsammans både med ängeln som talade till honom på berget Sinai och med våra fäder och som tog emot levande ord för att ge till oss. Så Gud kallade Mose på ett väldigt övernaturligt sätt. Buskar brukar ju brinna upp när de brinner. Men det gjorde inte den här busken. Och Gud talar genom den. Och kallar Mose till att befria ett folk. Så Gud kallar dem till ledare och befriare för Israels folk. Med under och tecken som är helt galet stora. Så visar Gud sin makt. Och han visar att han har utvalt Mose som hör hans röst väldigt tydligt och klart till att leda sitt folk.
Och ändå profeterar Mose om en profet som är lik mig, säger han. Som kommer efter. Nå, tyvärr så sker en avvisning ännu en gång. En väldigt allvarlig sådan. Vers 39. Våra fäder ville inte lyda Mose. De stötte honom ifrån sig och vände sina hjärtan tillbaka till Egypten. De sa till Aaron, gör åt oss gudar som ska gå framför oss. För vad som har hänt den där Mose som förde oss ut ur Egypten, det vet vi inte. Och de gjorde vid den tiden en kalv och bar fram offer åt avguden och jublade över sina händers verk. Men Gud vände sig bort från dem och utlämnade dem till att dyrka himlens här. Så som det står skrivet i profeternas bok. Barnen väl framåt mig slakta för andra offer under de 40 åren i öknen i Israels hus. Nej, ni bar med er Molochs tält och guden Romfas stjärna. De bilder som ni hade gjort för att tillbe. Men jag ska föra er bort från Babylon. Så Mose blir avvisad ännu en gång. Men än värre än så, Gud själv blir avvisad av sitt eget folk som han på ett sånt fullständigt övernaturligt sätt har fört ut ur Egypten. Och hur tänker man då? När den Gud som har förvandlat Nilen till blod, som har översvämmat Egypten med mygg, när det är så fullständigt tydligt att här har vi en kraft som är mäktigare än något vi ens kan föreställa oss. Och när man sedan kommer till det berg som denna Gud så suveränt kallar dem till. Och guden uppenbarar sig för dem. Och säger, jag är Herren, er Gud. Ni ska bara tillbe mig. Ingen annan. Ni får inte göra er en bild. Som ni får falla ner till med. Hur tänker man då? När man sedan gör en kalv. Och överhuvudtaget, kalvar är ganska mesiga djur till mig. Man gör en kalv. Och så säger man, det här var guden som förde oss ut ur Egypten. Så, 3 sekunder efter man själv liksom byggt upp den. Det är ju fullständigt knäppt. Man avvisar Gud. Man vänder sig bort från Gud. Och då står det att Gud utlämnade dem. Och det är farligt. Det är inte roligt. När man liksom avvisar Gud och bara spottar på honom och vänder sig bort från honom. När han sen då vänder sig bort från en. Tillfället naturligtvis. Men det står ofta i profeterna. När liksom Gud håller för öronen. Så att man inser dels vilket svek man har utnämnat honom till. Men också hur fullständigt beroende vi är av honom. Men han är nåderik och tröstefull. Och när Israel sen vänder om till honom igen så välkomnar han dem. Men senare kännetecknas Israels historia av att folket vänder sig bort från honom om och om igen. Alltså, i domarboken upprepas detta systematiskt. Folket vänder sig bort från Gud. De utsätts för all form av terror, av krig och hungersnöd och förfärliga saker. Och de vänder sig tillbaka till Gud och Gud sänder en domare, en profet att hjälpa dem. Men när han blir bra igen, ja, då vänder de sig bort från Gud igen. Förfall. De avvisar Gud. Och det är hemskt. Det rekommenderas verkligen inte. Utan vi ska hålla fast vid Gud. Oavsett omständigheterna runt omkring oss så ska vi säga när vi tillhör honom. Och då riskerar vi att bli avvisade i vår tur. Men vi står på Guds sida. Vi följer honom. Och han har makt över himmel och jord. Ja, Stefanus avslutar sin genomgång av Gamla testamentet genom att tala om templet. Från vers 44. Våra fäder hade vittnesbördets tabernakel i öknen, så inrättat som Gud hade bestämt. Han hade befallt Mose att göra det efter den förebild som denne hade sett.
Detta tabernakel fick våra fäder i arv. Och de förde det hit under Josuas ledning när de tog landet i besittning efter de folk som Gud drev undan för dem. Och där var tabernaklet fram till Davids tid. David fann nåd inför Gud och bad att han skulle finna en boning åt Jakobs Gud. Men det blev Salomo som byggde ett hus åt honom. Den högste bor dock inte i hus som är byggda av människor hand. Profeten säger, himlen är min tron och jorden är min fotpall. Varför ett hus kan du bygga åt mig, säger Herren? Eller varför en plats där jag kan vila? Har inte min hand gjort allt detta? Så här förklarar jag, tänker Stefan och sin teologi om templet. Att tabernaklet designades av Gud. Och Gud bestämde hur det skulle se ut, väldigt detaljerat. Och sen gjorde Salomo ett tempel utifrån det. Men Gud säger ju själv i Gamla testamentet, i översteprästernas heliga skrifter, att varför hus kan man bygga också honom? Han bor inte i hus byggda av människor. Så är det helt enkelt med templet. Så tänker Stefan som templet. Så som sagt, Stefanus går igenom Gamla testamentet, delar av Moseböckerna åtminstone, för att klarlägga sin syn på lagen, på Mose och på templet. Också för att peka ut, både gäller Josef och Mose, och det finns många andra exempel också, Jeremia till exempel, så blir Guds profeter avvisade av sitt eget folk. Men något som också är väldigt tydligt, som liksom är ovanför alla dessa olika inriktningar i hans tal, det är att liksom Gud är förstås det centrala. Gud återkommer om och om igen, vilket är ju ganska logiskt. Men ibland så glömmer vi bort att liksom kyrkan ska vara en fullständigt gudsfokuserad institution. Som en kille som jag konfirmerades ihop med, när vi skulle gå på en av alla andakter, sa han, jaha, vad ska vi prata om idag då? Okej, ja, Gud igen. Men det är så det ska vara. Och det ska inte bara känneteckna en andakt och sen ägna sig liksom åt andra saker, utan liksom vi ska vara fullständigt gudsfokuserade. Och det är det som återkommer i Stefanus tal hela tiden. Härlighetens Gud uppenbarar sig för Abraham, talar till Abraham, visar om det hela landet. Och Gud är med Josef, hjälper honom när han utsätts för fara. Gud uppenbarar sig för Mose, kallar honom till att föra Guds folk ut ur Egypten. Folket vänder sig bort från Gud. De avvisar honom om och om igen. Men Gud älskar dem fortfarande. Och Gud har inrättat tabernaklet, templet. Men han bor liksom inte i det och sådär. Så att Gud är något väldigt centralt i Stefanus teori förstås. Vi ska alla vara gudsfokuserade. Efter allt detta så kommer Stefanus fram till en slutsats på några meningar. Och första gången jag läser den blir jag chockad. Jag fattar inte hur den hamnade där. Men nu när jag tänkte igenom detta och sett den här röda tråden med hur Guds folk avvisar Guds profeter genom tiden, så är den väldigt logisk. Slutsatsen kommer här. Hårdnackade är ni och oumskurna till hjärta och öron. Alltid står ni emot den helige ande, ni som era fäder. Finns det någon profet som era fäder inte har förföljt? De dödade de som förutsa att den rättfärdiga skulle komma, och honom har ni nu förrått och mördat. Ni som har fått lagen förmedlad av änglar, men inte hållit den. Alltså, som sagt, man brukar kalla det för Stefanus försvarstal. Men jag börjar bli lite skeptisk till om man verkligen kallar det för försvarstal. För det här är inte vad man ska säga när man försvarar sig och bryr sig om sitt liv. Men Stefanus är inte så engagerad i sitt liv. Han brinner för Jesus. Så vare sig han lever eller dör så vill han tjäna Gud. Så han har inga problem med att kalla översteprästen för oomskuren. Vilket är ungefär som att kalla Kim Jong-un för nyliberal. Det är väldigt, väldigt, väldigt grovt. Men det är ju det han är.
Det är det de alla är. Det är så tydligt i deras egna heliga skrifter att Guds folk tyvärr har en tendens att avvisa Guds profeter. Och det har de själva gjort sig skyldiga till. Det här var det stora råd som dömde Jesus till döden. Så precis som deras fäder hade avvisat de profeter som profeterat om Messias ankomst, så avvisade de Messias själv. Alltid står ni emot en helig ande. Nå. Resultatet av detta är ju inte chockerande. Det är faktiskt ganska förståeligt att de blir ursinniga, som det sedan står. Från vers 44. När de hörde detta blev de ursinniga. De skar tänder mot Stefanus. Men uppfylld av den helige ande såg han upp mot himlen och fick se Guds härlighet. Han fick se Jesus som stod på Guds högra sida. Och han sa: jag ser himlen öppen och människosonen står på Guds högra sida. Då skrek de och höll för öronen och stormade alla på en gång fram emot honom och de drev ut honom ur staden och stenade honom. Vittnena la sina mantlar vid fötterna på en ung man som hette Saul. Och så stenade de Stefanus under det att han bad: Herre Jesus, ta emot min ande. Sedan föll han på knä och bad med hög röst: Herre, ställ dem inte till svars för denna synd. Med de orden insomnade han. Så härlighetens Gud som uppenbarar sig för Abraham, Isak, Jakob, Josef, Mose, alla de heliga, han uppenbarar sig för Stefanus. Och Stefanus får se Jesus sitter på Guds högra sida. Han har vittnat sant om Messias. Så han bara konstaterar det han ser. Han har fått en profetisk syn, så han delar detta. Vilket leder till avrättningen. Och så vitt man kan se så sker det ingen riktigt korrekt dom, utan det är mer, ja, de blir bara rasande så här. Sätter igång och stenar honom. Så Stefanus blir avvisad av sina egna bröder. Han blir avvisad av Israels folk. Han blir avvisad av översteprästerna som känner den Gud som ju uppenbarar sig för Stefanus. Som Stefanus har fått ett genuint budskap från. Och Stefanus är en god man. Han hjälper de fattiga. Han utför tecken under. Han är jätteduktig på undervisning. Han kan sin bibel. Och ur ett kortsiktigt perspektiv så var det en förlust för kyrkan och förlorade en så hängiven gudsman. Med långsiktigt perspektiv så är martyrernas blod kyrkans utsäde. Och Stefanus historia har varit en massiv inspiration för resten av kyrkan. Inte minst den förföljda kyrkan. Stefanus sista ord är inte: Jesus, ta emot min ande. Stefanus sista ord är: Herre, ställ dem inte till svars för denna synd. Så in i döden älskar Stefanus de som dömer honom till döden. Och han ber om deras synders förlåtelse. Han ber för dem. Och det ska vara vår reaktion om vi skulle bli avvisade på något sätt. Att älska alla och be för alla. Halleluja. Amen. Jag gick på ett bönförväckelsemöte för några veckor sedan igenom broder Jons historia lite grann, som har skrivit Den himmelske mannen, en självbiografi. Jon är en kinesisk pastor. Jag tror många av er känner till honom. Och han har gått igenom förföljelsen. Han är inte martyr än. Men han har varit med om förfärliga saker. Och han har också varit med om väckelse. Han har sett stora under och tecken som han fyller de här boksidorna med.
Och han har sett mängder med människor komma till tro. Så på det här väckelsemötet när jag läste boken så gick jag igenom hur han blev arresterad en gång. Men Gud talade till honom när han satt i fängelset och sa: Petrus, Gud är din Gud. Och Petrus blir befriad från fängelset med hjälp av en ängel i Apostlagärningarna 12. Så när han hör de här orden så lossnar repen som hans händer är bundna med. Och därefter tar han sig ut. Vakterna har gått iväg. Han springer ut. Och det är några vakter där, men det är som att de inte ser honom. Och så klättrar han upp på en mur. Och den är alldeles för bred för att kunna liksom hoppa ut. Det var en stor septiktank där mellan honom och friheten. Men han känner att det är som att en osynlig person liksom lyfter upp honom, kastar honom. Och han gör ett känguruhopp som han förstås inte var beredd på. Men som man rent fysiskt inte kan genomföra. Massvis med meter som han hoppar. Så han blir fri. Men han talar också om hur han blivit avvisad av sitt eget folk, av det kinesiska folket. Man har även blivit avvisad av kyrkans folk när han kom till västvärlden och utsatts för förtal och grejer. Och den sortens förföljelse beskriver han som värre än den tortyr som han fick smaka på i Kina. Men han ger inte upp för det. Han fortsätter predika evangeliet. Och det är det vi alla är kallade till att göra. Och alltid, alltid älska alla och be för alla. Be för människors synders förlåtelse. Be att riket ska fortsätta spridas. Så vi ska inte på något vis spä på någon dålig stämning eller liksom arga känslor eller sånt där. Men det är bara viktigt att vara mer en av liksom. Och Kristus fick smaka på den allra största avvisningen. Vi har avvisat Gud massvis med gånger. Vi har väntat oss bort från honom. Vi är synder. Men Gud kommer tillbaka. Han erbjuder sin enda son. Och han avvisas också. Han döms och korsfäst. Men det är genom den döden som vi får förlåtelse för alla våra synder. Så det var ingen olyckshändelse. Utan det är själva roten i vår frälsning. Och om vi känner att vi har avvisat Gud, så väntar han på att få omfamna oss. Förlåt oss alla våra synder. Så att vi tar och ber.